Hittills har vi enbart använt Arduino för att mata ut, i det här fallet till LED-lampor. Men dessa pinnar kan också avläsa. Här är digitala ingångar. Då behövs alltså digitala sensorer. Här finns analoga och där kommer vi att använda en potentiometer. Potentiometern begränsar ett elektroniskt flöde och Arduino kan mäta det och ändra om det till en variabel. En potentiometer är ungefär som en resistor, men en resistor har ett fast motstånd, men en potentiometer har en variabel. Potentiometrar finns till exempel i volymkontroller. I koden använder jag seriemonitorn för jag vill se vad Arduino läser. Och för att se vad Arduino läser så bestämmer jag att skriva ut. Och då vill man veta vad skriver vi ut. Jo, Arduino ska läsa från analoga porten nummer 2. Och då går jag till min koppling och analoga porten 2 finns här. Och jag drar en ledning och från mittersta benet i potentiometern kommer alltså elektricitet vars mängd vi ska nu avläsa. Jag startar simuleringen och ser att den genast börjar avläsa värden. Vi kan också sätta en plotter så vi ser kurvan. Och då jag ändrar på potentiometern så ändras också alla värden. Med hjälp av en potentiometer kunde vi alltså styra ett spel eller göra vad som helst som Arduino kan styra.